Good morning! I can't believe it's already our last day here in Hafiel. I know, and it's time for our last challenge. What's the score, by the way? The score is 8 points to Finland. Oi, well done, bro. 7 points to Norway. Also well done. Waving the Sweden flag, so natural. And 3 points to Sweden. Yes! But seriously, don't do that. I think that me and Jonas should have a chance to win. Okay, I like this word. Yeah, I like this. So the last bit, whatever it is, should it be worth like 200 points? Yeah. Bit over the top, maybe. Are you guys okay with this? Like, it's a bit kind of like sure, chicken, but... Sure, but then again, Norway with 7 points and Finland with 8. I think the gap is a bit too big. Okay, you'll get a little bit back. A little bit more. Okay, fine, that's fine, that's fine. But then again, what are we gonna do today? We're gonna do the uphill race, and here are the rules. This is the uphill race. One member of each country has to ski up the slope, race down on the snow racer, get pulled back up the slope by their teammate before they can race down to the finish line. The country with the fastest time wins. Can we get moving, people? Yep. You wanna go? Yeah, let's go. Okay. Nu är vi uppe på fjället igen. Ja, det är det vi. Är väldigt... Och vi liker det. Ja, det gör vi verkligen. Ja. Vi måste komma på en taktik. Jag tänker att vi förstör lite. Ja, men så destruktivt. Så du kör skina. Ja. Och då kommer jag alltså få dra dig upp. Mm. Och sen kommer vi åka tillsammans ner. Exakt. Och sen kanske vi förstör lite för de andra lagen. In the meantime. Kanske. Jag kommer göra det. Jag trodde det skulle gå bra för mig att gå upp med skidorna, men nu ångrar vi oss. Ja. Jag tror det är bättre om Jonas gör det. Beslutsångest is a thing. Ja. Men segern is not a thing. Vi kör nu. Ja. Nu tar vi hem där. Nu ska vi visa Norden hur det går till. Ja! Sist men inte minst, bokstavligt talat. Okej. Nu är det så här att eftersom vi har torskat alla grenar så kommer vi få vänta 10 sekunder efter vi har start. Men låt oss inte bli deppiga av det. Nej, få motivation istället. Ja, exakt. Alltså, då får man vänta. Åh! Oh! Nej, kom igen, Jonas! Ja! Ja! Snäpp, Jonas! Men! Kom igen då! Åk! Det går så långsamt! Så ska vi byta. Kom igen! Bromsa! Bredvid! Okej. Okay. Jag väger jättemycket, men jobba! Om 3 år är vi uppe! Släpp den här. Putta! Ja, det här är bra! Det är snart halvvägs. Är det jobbigt? Ja, det är bra. Kör! Kör! Knuffa! Come on! Lugnt och fint. Slow and steady wins the race, så har jag alltid sagt. Så, och så andra skidan. Ja! Hejdå! Bra jobbat! Wow. Det var tufft det där. Jag kände som bootcamp. Ja, eller hur? Jag kände att jag bytte peppningsstrategi på dig. Först var jag lite så här mer angry military guy. Uh-huh. Sen tänkte jag att jag kör lite lugnt. Sen skrek jag bara. Vad funkar bäst då? Jag vet inte, vad kände du? Jag kände inte så mycket. Alla funkar ganska okej. Jag tänkte inte. Nej. Jag hörde typ inget. Jag bara fokuserade på att ta upp dig. Ja, hörni. Nu är det bara hoppas att de andra nordiska länderna också är... Fast nej, jag hoppas på att de absolut inte är lika dåliga som oss, för att jag vill vinna den kategorin. Och du vill vinna och vara sämst? Ja. Vet du vad? Jag gillar det. Ja. Så, får vi dricka en Coca-Cola nu och chilla lite? Kom då, Tia, nu får vi skida upp här för att känna av det här. Jag måste förtjäna min Coca-Cola, så jag skidar också upp. Kom igen då, Tia! Redo! Så kom igen! Show me your war face! Show me your war face! Time! Go! Ja, kör! Där har du tekniken, Agnete! Du har det ju! Kom igen! Härlig, Agnete! Det är så bra! Agnete! Oh. Emot, jag tar dig emot! Jag tar det. In. Bra. Riktig vei. Riktig vei. Åh, det her går.
Sonja, bra. Det är grejt. För Norge! Indre Bøystø. Da skir vi fort. Oi, unnskyld. Drit i stavene! Du tenker mye på stavene! En! Kom igjen! Bra! Det er godkjent. Det er bra, Grete. Er du nydelig? Let's go. Jona! Go! Go! Just like that, hyvä! Hyvä, jaksaa, jaksaa, jaksaa! Just tolle nopeemmin! Nopeutta, hyvä, hyvä! Luistele! Oh. Ei! Plot twist! No! Nopeesti! Tänne yli, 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 yli! Ai yli! Ota molemmin käsin. Hei, tää toimii! Tästä näin menee vaan. Tää oli ihan ok. Cheers, guys. Cheers, guys. Well played. Yes. Well played, everybody. Really good job on the first annual ever Coke TV Winter Games. Yeah. And we do have a result, right? Yeah, we do. Yeah, we actually do. I got no idea what's going on. All I know is yeah. The thing is nobody saw each other run and all. No. Yeah, yeah, exactly. Yeah. So this is pretty really exciting. So give us the results, please. In third place. Oh, I wonder who this will be. With 2:25. Not bad. Sweden! Yeah! Yeah! Sweden! Good job. Best at being last, baby. Best loser. That's what we do. That's what we do. And then it was very, very even. How even? One team had 1:48.3. And the other team had 1:48.6. Second. You're kidding me! Nah. Oh my goodness! Wow! And the winner is Norway! Yay! Hey. Thank you, guys! Speech! Okay, speech, I want to thank my mom. Yeah, me too. I want to take. I want to take this trophy. Yeah, oh, thank you. Yeah. Thank you. Yeah. But then again, I want to thank you all for being a part of this competition. Yeah. It was awesome. Yeah. Finland, you were. Really, really, really close. Yes. So we can pretty much split this in half. And we like, should. But yeah. Yes. We won't take it. We won't do that. Yeah. Very good. You made it. Oh, this but is I mean, so cool. It's not about winning, right? It's about making new friendships. Yeah. It's a beautiful place. This was so everything. Fun. It's about winning. No, it's yeah. I was gonna say it's kind of about winning, but sure, that sounds nice. Yeah. That sounds nice. It sounds nice indeed. Cheers, guys. Thanks well done. Guys. Thank you. Adina. Jag snodde bokalen. Vi får nudda den lite grann. Problemet är att den är vår, så vi ska ta på den. Jag gillar norrmännen ändå. Ah, jag tycker de är snälla. Hur som helst, det här var ju kul. Man behöver inte vinna för roligt. Nej, det behöver man inte. Tack så jättemycket för att ni tittade. Nu kommer ju Coke TV ta lite paus. Ja, men vi kommer tillbaka i april och då är det nya spännande avsnitt. Så då måste man prenumerera så man inte missar det. Det vet ni alla om. Ja, ja. Tack så jättemycket för att ni tittade. Puss och kram, vi älskar er. Hej då! Jag trodde änglarna fanns bara i himmelen.